I denna genomgång så ska vi ta och göra uppgiften, och då har vi första uppgiften där det står att vi ska ta 4 femtedelar plus 7 tiondelar. Och här handlar det om addition, subtraktion av bråk och division. Och är det så att du har glömt detta, gå då in på dallesmatte.se och kolla där och repetera. Här har vi ju nummer 1, addition, och då måste vi kolla så vi har samma nämnare. Det har vi inte, då vill vi förlänga så vi får samma nämnare, och då ser jag att kan multiplicera 5 med en 2 så får jag en 10. Det vill säga jag förlänger det ena bråket så att jag får samma nämnare här. Och då 4 gånger 2 är 8 tiondelar plus 7 tiondelar. Nu har jag samma nämnare här, och då adderar jag ihop täljarna med varandra. Det vill säga jag får 8 plus 7 dividerat med 10. Och detta är lika med 15 tiondelar. Det här kan jag ju förkorta lite, men jag kan också se här direkt att 10 går ju en hel gång i 15. Det vill säga det här kan jag skriva i blandad form som en hel, och sen har jag 5 tiondelar kvar eftersom 10 går ju inte jämnt upp i 15. Här kan jag förkorta. Jag ser att jag kan dividera med en 5 i täljare och nämnare. Det vill säga jag får en hel och en halv. I B-uppgiften, då så står det 5 åttondelar och så minus en fjärdedel. Då har jag en subtraktion, olika nämnare, så då måste jag ordna det först så att jag får samma nämnare här. Och då ser jag att 4 kan jag lätt göra så att jag får en 8. Man jobbar ju med minsta gemensam nämnare, och det är 8 här. Det vill säga då multiplicerar jag 4 med en 2 så kommer jag att få 8 där, och då måste jag göra likadant i täljaren. Så då har jag 5 åttondelar minus 2 åttondelar. Och nu har jag samma nämnare, det vill säga då tittar jag på täljarna. 5 minus 2 dividerat med 8, och 5 minus 2 är ju 3 åttondelar. I C-uppgiften, då så har jag 3 fjärdedelar gånger 5 sjättedelar, och när det är multiplikation då behöver jag inte titta så jag har samma nämnare här, utan multiplikation då multiplicerar jag täljarna. Och då multiplicerar jag täljarna för sig och nämnarna för sig. När det är multiplikation mycket enklare än när det är addition och subtraktion. Så då får jag 3 gånger 5 dividerat med 4 gånger 6. 3 gånger 5 är 15. 4 gånger 6 är 24. Och 15 24 delar, då ska vi se om vi kan förkorta det någonting. 15 kan vi skriva som 5 gånger 3, det vill säga 5 och 3. Och 24 kan jag skriva det som 5 eller 3. Ja, 3 kan jag det. Så jag kan dividera 15 med en 3 och 24 med en 3 och ändå få heltal. 15 dividerat med 3 är ju 5. 24 dividerat med 3 är ju 8, så 5 åttondelar. Mer kan jag inte göra eftersom jag har ett primtal i täljaren här. Och slutligen en D-uppgift. Och där står det att vi ska ta 3 femtedelar dividerat med 2. Och då skriver jag dit en 1. Alla heltal kan vi dividera med en 1. Och då har vi ju en räkneregel som du kan gå in och kolla om du vill på Dalles matte. Men A dividerat med B dividerat med C dividerat med D. Det vill säga när vi har 2 bråk dividerat med varann, då kan vi skriva om det som A gånger D dividerat med B gånger C. Så den här räkneregeln är inte fel. Och jag brukar alltid skriva ut lite så här. A, B, C, D. Och sen tittar jag här. Vad är det jag ska göra? Jo, A gånger D. Det vill säga då får jag ju 3 gånger 1 dividerat med B gånger C. Och B är ju 5 gånger C som en 2. Då får jag 3 tiondelar här.